Ja, välkomna igen. Klubben med Star fortfarande. Ola heter jag. Vi har med oss Lars från Leo Vegas Husqvarna. Han är snäll och ställer upp på det här. Mera Mac-tips. Den här gången så har vi bestämt oss för att snacka lite om vad man bör tänka på om man ska åka en skitig tävling. Ja. Typ Gotland Grand National, finns inte så mycket material kvar där, men blött är det ofta. Ja, vi kör precis som vi säger här. Ska lite små grejer att tänka på. Det är ledigt, blött. Prata Gotland framför allt, där det är mycket kalk i leran, så ett stort bekymmer är att kylerna blir antäckta. Ja, det kladdar igen. Kladdar liksom, igen, ja. Det torkar, leran bränner, det blir som två tegelstenar. Ja, precis. Inget luftflöde, så att någon form av skum, någon foam, täcker kylerna med. Så att leran som kommer studsar av istället för att sluppa. Det vibrerar, det torkar i skummet, vibrerar och ramlar åtta av. Ja, och i värsta fall efter ett depåstopp så kan man rycka bort skummet och ha helt nya kylar. Och, ja, precis. Och fortsätta. Så att det är ju en grej för att slippa det med varmgång, jätteproblem på Gotland. Precis, säkerställa en målgång mer eller mindre, för koka hojen så är det oftast över. Ja, precis. Så det är ju en viktig del att tänka på. Sen har vi även detta med att cykeln ska ha luft, precis. När luften kommer vatten. Ja. Det finns ju ofta flera tillverkare, Twinair har väldigt bra regnhätter. Ja. Som man sätter ut på vanliga luftbiltet, står emot vatten fantastiskt bra. Som en liten mössa du sätter över filtret. Jajamän. Som skyddar. Ja. Precis, och den skyddar bra, får ändå bra luftflöde i cykeln. Mm. Vi har ett problem till som kommer till med mycket vatten. Det är det här dräneringshålet i botten på luftburken. Som är gjort för att släppa ur vatten som kommer in. Precis, jajamän. Många cyklar slår upp vatten den vägen. Ja. Det är ofta väldigt vanligt att det är kedjan som kastar upp vattnet. Okay. Mm. Att det träffar ganska bra under luftburken och trycker upp vatten. Precis, man behöver inte dränka hojen i vattenpöl för att faktiskt få upp vatten i luftburken. Precis, där slår det upp underifrån. Göra någon form av liten strut, ta något gummimaterial, kanske på en innerslang eller någonting och göra som en liten strut under. En liten förlängning på det. Då klipper man de problemen och suger i vatten. Andra praktiska grejer att tänka på, bromsbelägg. Ja. Sintrade bromsbelägg av god kvalitet. Exakt, det håller också ett helt race, annars kan de nöta slut. Mm. Fruktansvärt. Jajamän. Vi pratade om att hojen måste ha luft, så det är ingen idé att försöka tejpa igen luftburk och sådana grejer, utan andas måste han göra ändå. Ja, han måste ju ha sin luft ändå, va? Och nej, jag undvik att tejpa igen. Ja, då är det bättre att ha en sån här regnkappa på. Precis, han behöver ha sin luft, va? Så att det tror jag är bättre att göra så. Vi pratar foam lite grann. Ett problem är ofta att det går in mycket lera under fotpinnar och växer spakbroms. Man kan använda de här foamen och även täta sådana ställen. Precis, det är bättre att det är skum där från början än att det finns plats för en sten där. Precis. Så att dyna, sadeldrag med bra grepp. Ja. Handtag likaså, finns i olika modeller. En del är bättre grepp, lite grövre och räfflade just för när det är ledigt halt. Precis, precis. Så att man får med sig de bitarna. Ja. En sak till, jag kan visa på ett avgåsrö jag med. Ja. Det är ju tvåtaktarna det gäller. Precis, ett tvåtaktstips det här. Jajamän. Men det funkar 125-300. Ja. Det gör det. Det är ju dels när du kör riktigt blött. Vi pratar novemberkåsan, hästskon, Gotland. Precis. Om du blir stående, du sätter cykeln. Ja. Han flyter i vatten. Är det inte tätt? Så sipprar det in, du fyller vevhuset med vatten och sen är det godnatt. Precis, O-ringarna är gjorda för att täta avgaserna för att komma ut. Men det är inte säkert att de tätar för vatten för att komma in. Nej, precis. Och detta är ju så att O-ringarna sliter ju ganska fort. Mm. Framförallt när det är varmt, då bränner de. Och då tätar de inte längre. Nej, precis. Vi brukar använda helt enkelt vanlig gängtejp som rörmokarna använder. Ja, det borde jag veta vad det är, för jag är rörmokare. Du är rörmokare, då vet du vad det är. Man helt enkelt använder sån här gängtejp. Och lägger ute på ringarna. Ja. Lägger på så här. Och helt enkelt lägger några varv gängtejp runt. Mm. Du skyddar O-ringarna från att bränna. Precis, teflonet brinner inte upp. Nej. Det blir lite tjockare yta och bredare tätningsyta. Ja. Du tätar. Ja. O-ringarna håller, du får inte in vatten. Fantastiskt. Det kan också säkerställa en målgång. Ja, absolut. Ja. Det är ganska bra att ta med sig. Absolut. Lite små detaljer man kan ha av. Tänka på. Ja. Perfekt. Ja, men då har vi avhandlat en grej till. En grej till. Tack så mycket. Ja. Hej då!